Hey. Hallå? Oh my god, tja Momo. Tja. Är det något du vill säga till videon? Ja, följ med på Momo. Ja, du har ju ett nytt namn, men ja. Jag kan lite ut. Och... ja. Han skickade ett sms. Och jag, eller före det, jag skickade ett sms. Varför la du på? För att han gjorde det. Jag bara, what the fuck. Nu ringer han, hallå? Tja! Tja. Det är Momo! Ja, jag vet. Varför la du på innan? Legenden, Momo! Ja, jag vet. Mannen, muten, legenden. Momo. I know, bro. Varför la du på innan? Okej, okay, hejdå. Han är fan taskig ibland. Han är taskig ibland. Det är faktiskt sjukt! Alltså, jag blir prankad av Momos kompis tydligen. Han ringde mig första gången, Momo då, och Hamoudi. Han pratade... ja, typ. Ja, han låter ju egentligen så här. Först nu. Så låter ju han. Och lyssna, om ni spolar tillbaks videon, lyssna hur han pratar där. Vänta, först la han la ut denna för 2 dagar sedan. Och ja, då ska jag ju det här, mitt nummer 072-578-8050. Och ja, då såg säkert någon av domma, eller kanske någon av domma den kommentaren och skrev upp det och låtsades att han var Momo. Och då trodde jag ju på det, för jag tänkte ju inte liksom, ja, han på, eller jag tänkte ju liksom inte på att det kanske inte var han, men han sa i alla fall slam lam lam la. Och då sa jag, på riktigt är det Momo? Och då sa han bara ja, det är det. Och sen så slutade allting med att han sa så här: okej, okay, jag är inte Momo. Tror du på riktigt att jag är Momo? Då sa jag, ja, på riktigt. Ja, alltså du är ju sjuk. Hur kan du inte tro att jag inte är Momo? Eller typ, han sa typ så här: hur kan du inte veta att jag inte är Momo? Jag vet väl inte. Jag har inte hört honom i telefon. Man låter ganska annorlunda då. Det gör jag i alla fall. Tycker jag. Och ja. Men han sa ju typ så här. Vill du säga någonting till videon? Första gången jag ringde mig. Men han han slutade så här. Jag är inte Momo. Tror du på riktigt att jag var det? Ja. På riktigt, ja, alltså du är ju sjuk. Hur kan du inte veta att jag inte är Momo? Jag vet inte. Ja, du är helt sjukt, men... alltså han sa i det här tonläget då. Han var, men jag är inte Momo. Men jag är Momos kompis. Och vi kan chatta lite. Ja. Han la ju på då, självklart. Och han var fett kaxig. Så, Momos kompis prankade mig. Eller busringde. Busringde! Busringde. Han prankade mig inte. Eller jo. Typ prank, busringde. Alltså det... jag säger att han busringde mig. För... han var kaxig. Det var han. Jag trodde ju att det var Momo. Jag blev besviken. Jag ska skriva en till kommentar på den videon.
Nej, vänta, jag ska kolla en sak här. Skitsamma, jag blir prankad i alla fall av hans kompis. Jag hatar honom, vi syns i nästa video. Hej då.